Linjerna har k-värdena negativ 3, 0, 1,5, 1 och 5. En linje saknar k-värde. Tilldela varje linje rätt k-värde. Vi ska börja med de som är lätt. Så när det är, den ändrar inte sig, då vet vi att k är 0. Så det är k är lika med 0. Och sen när det är ej definierat eller saknar k-värde, då är det vertikal. Så det är k saknas här för f. Och sen ser vi att om vi har negativ k-värde, då är det fallande. Då är det bara det som är fallande denna gången. Så har vi k är lika med negativ 3. Då är vi klara med de här nu. Och sen när det nästan som en vertikal linje, då är det k är jättestor. Så det vet vi att k här är ju 5. Och sen vi har ju en halv. Det betyder den lutar sig inte lika mycket som 5 och 1. Då tar vi a som är k är lika med en halv. Därför att den lutar sig mindre än c. Det betyder att c är k är lika med 1.